Jag ser att det nationella kompetensrådet inom gröna och naturbaserade näringslivet är jätteviktigt, för att vi möts så många olika organisationer och diskuterar långsiktiga kompetensfrågor och informerar varann, utbyter erfarenheter och inbjuder också andra aktörer för att höra hur är läget. Så det är jätteviktigt, särskilt för naturbruksskolorna som har en sån potential, både för att utbilda ungdomar men också äldre, och där vi idag inte har något fungerande nationellt system för att finansiera vuxenutbildningar, och vi vet att behovet är stort och möjligheterna är stora. Så det är fantastiskt bra att vi har fått till stånd den här plattformen att diskutera och hitta varandra.